Välkomna till en ny medbuddy. Håll. Jag har packat här. Så himla roligt. Jag har inte öppnat det. Jag hämtade det precis. Så jag har liksom inte kollat på någonting. Jag minns inte riktigt vad det var jag köpte. Den här videon är i samarbete med medbuddy. Och såklart så har jag en rabattkod som jag kommer skriva här. Jag vet inte rabattkoden för att jag har inte kollat. Jag har inte fått all informationen. Men jag kommer skriva all information på skärmen. Och i beskrivningen om det är någonting ni undrar. Nu kör vi. Ja, vi öppnar. Jag tror att det var det paketet som jag lät några av mig, både Amanda och Olivia välja någonting. Eller Amanda var det nog bara. Eller? Jag kommer inte ihåg. Oj, den har jag så säkert på. Äntligen hittade jag som V7 och sånt här. Fast de har dock en ny modell så jag vet inte om de kommer passa. Oh my god, vad nice. Så de vinkeln ändras, men jag var tvungen att rensa mitt minneskort. Jag vet, blev jätteförvirrad först. Jag trodde att jag var exakt lite de lyxor som jag redan hade. Men jag kom på att det är Amandas. Ska vi börja med det roligaste? Eller vad ska vi börja med? Vi kan ta detta faktiskt. Lite mer basic. Det här kan jag göra så här. Jag tror det här var ett av korta kostymbyxor. Ja, oh my god, vad nice material de här kändes. Och jag kände att jag behövde ett par till. De här är pressväck också. Så de här känns skitbra. Och jag brukar alltid ha storlek 32, längd 30 på kostymbyxorna från Maldi. Och det är den storlek som passar perfekt i både längd och liksom hopp och så. Så de syr jag inte in med någonting. Ja, de ser skitsnygga ut. Alltså jättebra kvalitet, verkligen tjock. Material. Så himla nice. De här satt så himla bra. Jag älskar dem. Alltså, svarta kostymbyxor, det är så himla snyggt. Snyggt. Så här sitter de uppe. Jag har ställt den här uppen. Och så sitter de så bakom. Jag vinklar ner ännu mer. Det är jättesvårt att visa sådana här byxor. Svarta byxor. För man ser dem inte riktigt i kameran. Men så här ser de ut. Och de går typ precis ner till fötterna men de är lite längre. Och det gillar jag för att lägga sig dem så fint vid skorna och så. Så skitsnygga. Så oh my god, jag är så nöjd. Jag är väldigt säker på att Maldi har en sån här storleksguide eller vad det säger, som man kan mäta. Och det är skitbra för då kan man bara mäta och se så att man ska ta rätt storlek. Så det rekommenderar jag verkligen er att göra. För att jag vet inte, Maldis storlekar är ganska små skulle jag faktiskt säga. Så kolla det. Plus att de har väldigt många olika modeller som ser snart lika ut. Men det är liksom olika material och så. Så att då är de olika storlekar också. Alltså jag vill så jättegärna ta den här de beige kostymerna, för jag vill jättegärna. Okej, vi tar dem. Detta är den nya modellen de har, som heter Hazel. Och den har de i denna färgen, en typ annan blågrön som var väldigt snygg. Och så har den någon mer, någon grön kanske, jag minns inte. Så jag hoppas att de är inte för stora nu, snälla kan de här passa. Jag tror de i storlek 32 eller 30 också. Jaha, kollar de till och med två sådana säkerhetsgrejer. Det brukar de idag. Coolt. Jo, men de här känner jag ändå. Gud, de ser inte lite korta ut eller? Nej, det kanske de inte gör. Åh oh my god, alltså om de här passar när jag kommer till glad. För att beige kostymmixer har jag verkligen letat efter så länge. Men Maldi har alltid slut bra om och Maldis kostymmixer är de enda kostymbyxorna jag verkligen gillar. Så nu hoppas jag dem på att annars kommer jag komma tillbaka skråtandes. Ah, de här var så fina. Men en jättestor nackdel. De har inga fickor. Alltså jag blev så jätteolockad. För jag med alla Maldis kostymbyxor jag har i alla fall har fickorna fram. Så hade de inte det så jag kände mig så här, det var jättekonstigt. Och först tänkte jag att det kanske så konstigt att det skulle se ut som liksom leggings. Men jag tycker inte de ser konstiga ut. Nu får man som sms. Jag tycker de är så fina. Nej, jag måste göra mitt djur. Så, alltså, oh my god. Vad nöjd jag är med det så. Äntligen har jag ett problem med kostymbyxor. Så här sitter de här uppe. De är inte jättetajta. De är lite lösare än de svarta. Och då är de samma storlek och samma längd. Men de är liksom olika för olika modeller. Så de blir liksom olika. Och så sitter de här bak.
skitsnygga. Och dessa går också perfekt i längden för mig. De är lite längre känns det som ändå. Och dessa är lite tunnare material, så perfekt i sommaren. Och sen har de även pressväck. Och min klänning är så här så att man kan se hela. Oh my god, vad glad jag är. Ni har letat efter beige kostymbyxor så himla länge. Eller bara ljusa kostymbyxor som är lite mer somriga eller våriga. För nu har jag liksom bara svarta och så. Och det är inte jättesomrigt. Okej, vad ska vi ta här näst idag? Här är Amandas byxor. De är typ 34, så de kommer vara lite stora. Ska jag ta ett par svarta jeanskar? Eller nej, vi tar de här. Väldigt så här, jag tror det här är en ganska gammalt plagg på Mallory. Det är på vita cykelbyxor. Gud vad tjockt material dessa var. Men gud vad sjukt det kändes typ. Och de såg ganska stora ut. Men det är liksom skittjockt material. Det är två tyg. För att de inte ska vara genomskinliga antar jag. Och sen är det stretchigt. Jag har dem i storlek S för att XS var slut. Så jag är lite rädd att de ska bli stora. Men vi får väl helt enkelt testa. De ser väldigt långa. Ja, och dessutom säljer jag mest för att jag ska kunna ha typ under genomskinliga kläder. Eller typ under klänningar och så. I sommar. För jag känner mig jättebra att inte ha cykelbyxor under kjolar och så. Det känns som att man liksom ska visa allt. Så cykelbyxor är så rekommenderat om man vill ha kjol och sånt och klänning och sånt. Alltså jag har det typ även fast jag har lång kjol. För då kan man känna sig bekväm och inte vara så rädd. Så det skulle jag rekommendera. Ja, det är väl ett par vita cykelbyxor. Jag ser lite skum ut i dem tycker jag. För jag tycker det ser ut som att jag har en mega stor blöja på mig. Det känns i alla fall som det, för de är så himla tjocka i materialet. Det är då skitbra för att alltså, vita plagg brukar aldrig vara dubbelt tyg och de här är det. Jag fattar inte, alltså, hur svårt kan det vara att bara ha dubbelt tyg? Men såklart så har man dubbelt tyg, alltså har de någonsin gjort något dåligt. Men de är lite stora i midjan, alltså de blir liksom lite så här pösiga här bak typ, här. Men jag får typ vika ner den här kanten. Alltså jag ska ändå bara ha det under om olika klänningar och så. Så det spelar inte så roll. Men skitbra. Asbekväma. Typ skönt att sova i och så. Vi tar de här. Det är ett par, jag har redan visat dessa en gång. Förlåt, jag söker att beställa samma. Men ibland när det blir fel storlek och så vill jag gärna ha den. I någon annan. Och jag har de här i längden 30. Det sen innan, men nu beställde jag i längden 32 tror jag. Så de ser väldigt många ut. De här är i storlek 32. Längd vet jag inte. Men jag tror jag beställde dem i längd 32. Och de är så här långa. Så det blir likadana som hela mig. För jag har dem i längd 30 sen innan. Och jag tycker att de är lite för gotta. De var liksom precis typ på min fot. Jag hade velat att de skulle lägga sig lite mer. Så jag tänkte att jag beställde dem en längd. Och sen kan jag bara klippa av dem där nere om jag tycker att de är alldeles för långa. Det var ingen korta byxor direkt. Jag ska visa längden snart. Men så här sitter de uppe. Perfekt skulle jag säga. Inte för tajt. Och de är väldigt sköna. Alltså de, man kan liksom gå i dem. Det är inte sån här stelin som liksom så här. Som jag har typ ont om man rör sig. Det måste vara jätteskönt. Och de är lite så stentvättade. Och sen sitter de så här bak. Två riktiga fickor. Och så är det riktiga fickor här fram också. Men de är väldigt långa. Alltså liksom. Ja. Eller de är inte så långa då. Men jag kommer ju behöva klippa av dem. Men det är bättre att de är för långa tycker jag. Än att de är för korta. För korta byxor. Det klarar jag inte av. Så att man ska klippa av. Men jag tror det kan bli snyggt ändå. Jag kanske gör några snygga hål på dem. Men det kan vara fint i sommaren. Ja. Men de var jättefina. Jag är jättenöjd. Jag älskar den här modellen på deras hemsida. För jag tycker de sitter så bra. Och de blir liksom inte så här konstiga i tvätten eller så heller. Ska vi ta hoodie nu kanske? Jag beställde den mest för att jag vill ha dem som nyströ.
Jag har så många hoodies från Madden nu och alltså jag förstår inte vad alla försvinner. För att jag använder dem verkligen varje dag när jag kommer hem från skolan och så. Men sen när jag ska ta, för jag tar typ nya varje dag också, så är de borta. Men jag tyckte att den här var cool. Så jag ser nu ta fram. Det står något tryck här. Och sen har det något tryck på armen också. Typ, the world is mad står det. Och här på andra armen står det caution. Caution. Och här bak, alltså jag tyckte den var skitsnygg på ryggen. Så är det en smiley. Och så det caution, the world has gone mad and so have I. Total Madness Mad Studios. Så jag tycker den ser skitsnygg ut, men det är någon som ringer mig. Hallå? Oj. Jag kan inte riktigt mötas nu. Jag filmar. Men gud, min frisyr, jag ser ut som en sån här trollet. Hallå? Så här har vi hoodien. Jag har typ att bära hoodies med så här vita jeans. Speciellt sådana stentvättare, för då känner jag mig som en hållsjö. Eller jag känner mig som en hållsjö, jag känner mig bara som jätteliten. För jag känns verkligen så här. Det här hade man verkligen på sig, så här, en hoodie och såna här vida byxor. Så det är folk som bara dåliga minnen. Men så här ser den ut. Var inte jag typ skitful i den här färgen? Eller var jag? Eller kan jag vara fin? Jag vet inte. Så ser den ut av baken då. Här är ryggen. Och här framsidan. Jag kommer ändå dra ut snören. Jag hatar ju snören. Okej, vi tar nästa. Ska vi ta ett par skinnbrallor? Jag tycker att den här färgen är skitsnygg. De är liksom beige-bruna. Och jag har dem i storlek XS står det bara. Ingen längd eller? Nej, jag tror inte det. De har såhär flismaterial. Så de kommer att vara typ flitvarma. Eller inte flis, men de har såhär gosig material. Så det är inte fint. Så ser de ut, de är lite vida. De ser lite långa ut. Men jag behöver se upp dem. Men det löser sig. Jag är lite osäker om jag tycker de var skitsnygga eller om de var skitfulla. Jag vill tända dem på. Det är jättefullt ljus. Så ser de ut såhär. Så jag måste ju få diplom för hur bra jag visar byxor. Det är så svårt att visa byxor. Det här står. Men så här sitter de här uppe liksom. Jag ska visa. De sitter hela vägen ner. Aj. De är lite stora liksom. Alltså de sitter liksom lite så här. Och de är rätt stora. Liksom. Så är de stora. Men jag tror jag kan lyckas se in dem kanske. Så jag ska försöka med det. För jag känner mig inte jättebekväm när de är liksom helt håsiga här. De är dock stretchiga typ. Så det är bra. Och sen så här sitter de hela vägen ner. De är lite långa. Inte sådär jättelånga. Men de är ändå ganska rätt. Så ganska mycket långa. Jag har ju varit med värre. Som det kanske står. Jag är så kort. Oh my god, det är så varmt henne. Då tar vi de sista byxorna som är Amandas. Så att de kommer vara lite stora då tyvärr. Men jag har henne på exakt sådana här. Så. Det är ett par gråa kostymbyxor. Storlek 34 och längd 32 är det vissa. Och det har inga pressbyxor heller. Det jag gillar med Madeleines byxor är att de har jättemånga olika storlekar. Och jättemånga olika längder. Det finns så fyra olika längder på alla byxor. Och att de, för varje storlek går de inte upp jättemycket. För då är det lättare att hitta liksom, den perfekta. Alltså de här är inte jättemycket större liksom. De sitter ju inte alls lika tajt. Men de är inte jättestort glapp. För vissa som så här gör byxor eller tröjor och så. Har så här ett jättestort glapp mellan varje storlek. Så man är liksom i mitten och man bara. Vill jag ha en som sitter skittajt och inte kan andas? Eller vill jag ha en som sitter liksom avstått? Så det är, tycker jag är jättebra. För då kan man liksom hitta verkligen ens storlek. Så här ser de ut. Och det här var då en 34. Så det, jag brukar ha 32 vanligtvis. Och då är de typ så här mycket större. Och så här ser de ut. Nu ser man inte längden heller. På vinklarna ännu mer. Färgen på dessa är så fin.
Och detta är längd 32 i denna modellen på kostymbyxorna. De här var väldigt långa i den längden. Så detta var i alla fall allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte den var helt okej ändå. Om ni vill köpa dem så får ni inte glömma rabattkoden. Alla länkar som kommer finnas i beskrivningen. Och detta var då en video i samarbete med Mad Lady. Var det något mer jag skulle säga? Jag tror inte det. Jag kommer skriva all information i beskrivningen och på skärmen om det är någonting ni vill veta. Annars ställ bara en fråga så svarar jag så snabbt jag ser den. Då syns vi i min nästa video. Puss!